Yeah. Jävlar! Åh, herregud! Micke, du får gå någonstans och locka på dem, för jag orkar inte med det här. Ulven går andra vägen. Lolla, kom här. Lolla, kom här. Nej, Lolla. Åh, en glad jag börjar nästan gråta. Om man trillar ner rakt på stenen. Det är en sten rakt nedanför en skröva. Var det där bort? Nej, kom hit! Det var här! Nej! Lola, kom! Kom här, tjej! Kom, tjej! Kom, Lola! Ulven har varit runt. Kom, Lola! Kom, tjej! Bra! Här går vi, ser du.